Mina topp tre ögonblick från herrarnas friåkning här i VM i Boston. På tredje plats, Italiens Ivan Regini och hans kvadrupeltålopp som han inte har gjort på träning. Men han kommer ut på tävling och sätter den som ingenting. Imponerande. På andra plats, Rysslands Mikhail Kolyada och en kvadrupeltålopp som är ännu snäppet bättre. Kolla in höjden på det här. Fantastisk landning. Och på första plats naturligtvis guldmedaljören Javier Fernandez som gör det när det gäller ett alldeles fenomenalt program där allting satt som det skulle. En fantastisk upplevelse att få se det på plats. Det var min topp tre-lista.